Alltså, hur fan kan du vara så jävla dum i huvudet, hörru? Jag vill ju bara hjälpa honom. Alltså, snälla, kan inte du förklara för mig? Du som vän, hur fan tänker du egentligen? Hitta på en så jävla idiotisk grej. Och inte ens tänka på vad som händer om allting går åt helvete. Jo, för att jag tänkte så här att... Att hon kanske alltså, skulle... du tänkte inte överhuvudtaget, verkar det som. Alltså, du får fan lösa det här på något sätt med Simon. Jag tror inte jag har försökt, eller? Jag har varit hemma hos honom, men då öppnade han inte. Och jag har ringt, men han svarar inte. Och jag har till och med varit på hans skola, men... Han har inte varit där på flera dagar. Alltså, jag vet fan inte vad du ska göra. Men vore jag Simon skulle jag fan inte förlåta det, alltså. Nej. Hej. Jaha, var det 21.14 då? Jag skulle alltid 14.21, alltså. Tvärtom. Alltså, jag har ringt hela veckan, men det var vår telefonsvarare, så... Vänta nu, din mobil har trasig kanske, så... Det är... Förlåt. Alltså, förlåt. Jag ville bara hjälpa dig. Jag tänkte att du skulle få känna på känslan och vara kär och att du hade gjort det. Jag tänkte att du... Det var kul för dig att höra. Lyssnar du på mig? Jag ber om ursäkt här. Du kan väl...